Morgon och välkomna till mitt kök. Idag är det långfredag och påsken står inför dörren. Och vad är då mer klassiskt att bjuda på än lax? Och just lax är det jag ska laga här i mitt kök idag tillsammans med hemmagjord hollandaise. Hollandaise tror många är svårt att laga, men jag tänkte visa faktiskt hur enkelt det är och så otroligt gott det blir tillsammans med den här laxen. På laxen kommer det också komma en blandning av örter och riven citron, så det är det jag börjar med först. Sådär, nu ska laxen in i ugnen och så sköter den sig själv där ungefär 20 minuter. Nu är det dags för hollandaise. Och många tror att det är väldigt svårt att göra hollandaise, men det är det inte. Titta på vad jag gör här och se att det inte alls är speciellt svårt. Och de flesta kan lyckas med detta, absolut. Och då börjar man med att knäcka ägg och dela då gulorna från vitorna. För det är bara gulorna vi kommer att använda här. Ett tips för mig är att pressa på citronen på ägggulorna innan det går på värmen. Och också kanske hålla handen under citronen när man pressar så att man får liksom bort alla kärnorna som kan finnas i citronen. Nu är vattenbadet förberett. Det är alltså en kastrull med kokande vatten med en varm bunke ovanpå. Och sen så även smöret är redan smält. Och nu är det färdigt för att vispas ihop. Så där, det är så här jag vill ha den. Så här krämig och härlig ska äggulan vara. Så. Och då är det dags att lyfta bort den ifrån vattenbadet så inte vi får en omelett här. Vad som är viktigt när man häller i smöret i äggblandningen, det är att man droppar i smöret lite i taget så att inte det blir för mycket på en gång, för då kan inte det binda sig utan då kommer såsen att skära sig direkt. Så därför har jag hällt upp smöret i en kanna och droppar i försiktigt och sen vispar och sen droppar. Och desto mer av smöret man har i såsen, desto mer kan man hälla i åt gången och så blir det fortfarande en fast och jämn sås som inte skär sig. Det är så här den ska se ut, tycker jag, hollandaisesås. Härligt krämig men ändå fortfarande så att den rinner av ifrån skeden. Och nu ska jag smaka upp det här med lite salt och med vitpeppar och sen är såsen färdig. Och sen så ska jag bara koka sparris lite blixtsnabbt, ta ut laxen ur ugnen så ska vi käka. Maten är klar. Påskmiddagen är serverad med härlig rosa lax, gul, fantastisk hollandaise och så sparris och lite örter. Är ni sugna på att laga den här jättegoda påskmiddagen så hittar ni receptet på mittkök.se. Och imorgon är Donald här och lagar mat. Missa inte det. Glad påsk. Hejdå!